en stund av fridtid. Det är så som vi kallar de här andakterna ifrån Frälsningsarmén här i Oskarshamn. Den här söndagen så är det tacksägelsedagen och temat är lovsång. Och jag vill läsa ifrån Lukas, det 17:e kapitlet, och från den 11:e till 19:e versen. Och överskriften på det här är Jesus botar 10 spetälska. Och spetälska, det var ju en, eller är en sjukdom som numera kanske benämns som lepra. Och då står det så här. På sin fortsatta vandring mot Jerusalem så gick Jesus längs gränsen mellan Galileen och Samarien. Där gick han in i en by och då kom 10 spetälska emot honom. De stannade en bit bort och ropade, Jesus, mästare, förbarma dig över oss. Då såg han på dem och sa, gå och visa upp er för prästerna. Och medan de var på väg dit blev de rena. En av dem kom tillbaka till Jesus när han såg att han blivit frisk. Och han ropade högt och hyllade Gud. Sedan kastade han sig ner framför Jesus med ansiktet mot marken och tackade honom. Den mannen var från Samarien. Jesus frågade då, var det inte 10 personer som blev rena? Var är de andra 9? Är det bara den här främlingen som har kommit tillbaka för att ära Gud? Till mannen sa han, res dig upp och gå. Din tro har gjort dig frisk. Amen. Jag väntar här och vill att du ska tala. Jag längtar efter värmen i din röst. Ett ord förändrar allt, så lär mig lyssna. You're
Vilken spännande text. I onsdags när vi hade våran samling som vi kallar för Mätt och förlåten, då äter vi tillsammans och sen så läser vi söndagens evangelietext och så pratar vi lite grann om vad det kan betyda. Och så många fantastiska tankar fick jag med mig från den samlingen i onsdags om just tacksamhet och om vikten att känna tacksamhet. Ja, här möter vi en man som är fantastiskt tacksam för att Gud har gjort honom frisk. Gud har svarat på hans innersta bön. Men vi ska backa tillbaka lite grann i texten och jag vill stanna vid några speciella ord. Det står så här alldeles i början att Jesus, han gick längs gränsen mellan Galileen och Samarien. Jag tänker att Jesus, han befinner sig ofta i gränstrakter. Och i gränstrakter, där kan man också möta kanske de människor som är i stort eller kanske störst behov av Guds närvaro och Guds ingripande. I just det här gränslandet mellan Galileen och Samarien så möter vi en grupp totalt utstötta människor. Människor som ingen ville ha något att göra med. För de var också väldigt smittsamma. Och den här sjukdomen gör ju att liksom kroppsdelar kan liksom, ja, ruttna och falla av. Och det som de här som hade då spetälska på den tiden, de var tvungna att stanna en bit bort, som det också står. Och där skulle de ropa så fort de såg någon frisk, normal människa. Så skulle de ropa, oren, oren. Det var som ett varningsrop. Men som så ofta i Jesus närhet så händer det oväntade saker. De här människorna, de ropar inte oren, oren. Utan när de får se Jesus så tänds hoppet i deras hjärtan. Så de ropade, Jesus, mästare, förbarma dig över oss. Och Jesus, han ser på dem. Och så säger han, gå och visa upp er för prästerna. För det var så det skulle gå till. Att om man blev fri, blev ren från den här sjukdomen, då skulle man gå till prästen och visa upp sig. Och sen kunde man få förenas med sin familj, sina vänner och komma in i samhället igen. Och de här människorna, de här 10 människorna, de litar på Jesus ord. De går på vad Jesus har sagt. Och så står det, medan de är på väg så blir de friska. Och så möter vi då detta. En av dem, han gör faktiskt inte som han blev tillsagd. Han går inte till prästen, utan han vill gå till själva källan. Han vill visa sin tacksamhet. Sen senare i berättelsen så frågar Jesus, var det inte 10 personer som blev friska? Vad är de andra 9? Jag tror att det går att få vara med om under och mirakel
utan att vara tacksam till Gud. Men jag tänker också att det går att vara med om ett mirakel och bara i sån glädje och tacksamhet nästan kunna göra vad som helst för att visa hur tacksam man är. Hur reagerar vi när vi får våra böner besvarade? Eller hur reagerar vi på att den här morgonen så fick vi vakna upp till en ny dag? Föder det lovsång och tacksamhet i våra hjärtan? Eller tar vi det kanske för givet och kanske bara går vidare med våra liv? Det är spännande med Bibelns berättelser, och jag tror att Bibelns berättelser också vill utmana oss idag. Gör vi som Jesus, befinner oss i gränstrakter på olika sätt där det finns behövande människor som skulle få behöva höra ett ord ifrån Gud, och där du och jag får vara Jesus händer och fötter, Jesus röst till människor. Är du och jag som de här 10 personerna som faktiskt går på ett ord ifrån Jesus? Och så önskar jag att vi skulle vara som den här mannen som vände tillbaka, som låter sig uppfyllas av tacksamhet och vill tacka givaren av hela sitt hjärta, av hela sitt väsen. Jag ber att Herren ska uppfylla dig med tacksamhet den här dagen. Vi ber tillsammans. Tack älskade Jesus att du genom alla tider möter människor som finns i gränstrakter. Människor som känner sig kanske utanför. Människor som kanske befinner sig på fel sida av lagen. Människor som på något sätt inte känner gemenskap med vare sig dig eller andra människor. Men tack att du möter var och en som har ett längtande hjärta. Och jag tackar dig för att du vill fylla oss med tacksamhet. Tack, tack Jesus. Tack, tack Jesus. Jag vill bara tacka. Jag vill bara tacka dig. Amen.